tittare, alltså 18,6% av rösterna, vilket motsvarar 88 poäng, är melodi nummer 4, Jag är fri! gånger. Och ni skänkte 2,996,229 kronor till Radiohjälpen, vilket betyder att vi nådde vår magiska gräns. Tack vare er ikväll så har Melodifestivalen sedan 2002 samlat in över 150 miljoner kronor. Glöm inte bort att imorgon 18.15 i SVT1 kan ni kolla på programmet Melodifestivalen dagen efter. Tusen tack för ikväll alltså. Nu är det dags att få höra årets vinnare av Melodifestivalen 2015. Stanna kvar så får ni se vinnarintervjun sen. Varsågod, Måns Zelmerlöw! Don't tell the gods I rest in this. I cannot do what has been done. It's wrong for power. But if I'm the only hero left, you better fight her off your gun. Once and for all. He said, don't dry your eyes and live your life like there is no tomorrow, son. And tell the others. We'll sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, but we're dancing with the demons in our minds. I'll follow right behind. What's your foundation?